Fredag eftermiddag och jag ska till Mikael Jensche lanthandel för att handla lite. Men först ska jag fråga Tage om han ska ha något. Det är som man gör så här i byn. Inte ska man behöva köra i onödan inte. Oh. Kolla där. Jag bor här som man bor i värsta djurparken. Brum. Jag kan backa här utan att köra på hans. Nu är vi framme. Hej! Du kom precis när jag satte på filmkameran. Här har vi Janne, föreståndaren. Världens bästa föreståndare. Oh, säg hej! Lugn nu. Ja, du har ingenting du vill säga? Ja, vad ska jag säga? Jonna är en kul tjej. Jag lyssnar på hennes video. Ooh, tack. De har ett litet café här i Mikael Jensche lanthandel. Och på fredag har de fredagsfika. Så jag tänkte att när jag ändå är här på en fredag så ska jag ta och fika lite. Vi hem igen. Jag hickar. Jag hatar att hicka. Det är så ont. Jag får en sån här kraftig hicka liksom. Som bara... I skogens sväng och rastar två galna hundar. Passar min mammas hund under helgen, hon är i Göteborg. Har kameran såklart. Hej Sinack! Här är min mammas hund Sinack. Säg hej! Han är lite beroende av pinnar. Allt han vill i livet är att man ska kasta en pinne och han ska hämta den. Är du redo? Är du redo? När han också rensar i bäcken. Har hämtat en pinne än? Kom nu ta min pinne. Va? Ska du kalla det här för en pinne? Det här är ingen pinne, Sinack. Det här är en flis. Ja. Oh, hej! Hämta en riktig pinne. Hämta en riktig pinne istället. När man liksom tar upp stockar och sin nacken. Går och hämtar såna här små. Man ser vem som har lite bra gener. Det är inte det du som har.